Just with that. That won't do. That won't do. Not that. That won't be better than steak. Oh. I'm lying. Searing it. I'm lying. Ja, det gjorde inte så jävla ont, men fan effektiv alltså. Ja. Så in i helvete. Fan. Chans. Ja. Det känns som om man har typ pepparkorn. Det går inte att kolla. Oh shit. Oh shit, vad ska vi ta här? Den var inte öppna den här. Den tog i världen bara för att det var världens spärr på sidan här. Var det inte öppna här? Ja, det tar nog ett tag innan jag kan köra den. Fan. Kan du försöka förklara med ord här hur det känns ungefär hela tiden? Det känns som massa peppar i ögonen, känns det som. Okay. Jag känner mig som en blind jävel. Vänta lite då, öppna ögonen så mycket det går och så ska jag filma hela tiden. Nej, det går fan inte mer. Det är helt omöjligt. Shit. Jag är fan stenblind. Men gör det ont när du har ögonen stängda med nu? Det bränns, gör det. Vad gör det? Gör det ont i ögonen? Eller nej, det är inte så farligt. Det bränns en del, gör det. Vänta. Är du redo? Du får nog stänga ögonen nu när jag sprutar. För det... Jag kör på. Ja. Jag tror att sikta också. Upp! Vänta. För fan. Rakt i den ögat. Ja, det var ju fan inte mildare i alla fall. Det var inte mildare, inte mildare. Nej, jag fick i munnen. Ta bak i håret. Upp i håret, Tony. Ta upp i håret. Jag kan inte prata. Jag fick själv i munnen. Gråter jag så fan, eller? Jag ser inte. Helt dåligt. Ta snö i ansiktet och så drar du upp i håret, Tony. Från ögonen. Ta mer snö. Så. Too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. Och den var inte dålig den. Det här var ett tusen i helvete, ja. Need help. Medic! Nu ska vi se, nu blir det trappsteg. Och ett till. Och nu är det inga trappsteg. Ska du in? Inte i duschen. Först nu. Bra. Rinner det?
allt är bra. Kan du lita på Rickard? Hur går det? Tony Stinfull. Jävlar vad väck du ser ut. Har du tagit Tony? Ja du, allt.